Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill säga bu idag. Nuff, nuff, nuff. Nuff, nuff. Var ska du vara, lilla kossan? Flopp. När kommer Kajsa och Charlie hit egentligen? De behöver vara här när som helst. Aha, där är de. Du, jag vill bua Kajsa och Charlie. Och överraska dem. Gör det du, jag ska inte berätta vad du gömt dig. Är du beredd? Ja. Hej Flopp. Hej San Kajsa, hej på dig Charlie. Charlie sover middag, så du får inte väcka honom. Flopp, varför har Bing gömt sig bakom soffan? Bing, vad gör du där bakom? Bu! Hallå, jag visste att du var där. För jag såg dina öron sticka upp. Kom här Charlie. Jag ska bua dig igen. Okej, men om du verkligen vill bua mig igen måste du överraska mig. Okej. Bing, jag kan se det nu också. Oj. Jag ser fortfarande dina öron sticka upp. Öronen. Jag ser dig. Du kan inte bua mig om jag vet var du gömmer dig. Bu! Bing, vill du att jag ska lära dig hur man gör ett riktigt stort bu? Oh, ja, snälla, lär mig! Om du vill göra ett stort bu får ingen se dig. Okej, jag är bra på att gömma mig. Men du, jag ser fortfarande öronen sticka upp. Så jag ser vad du gömmer dig. Kom hit! Oj! Det var bättre. Och så nästa grej. Om du vill göra ett stort bu måste du smyga och vara tyst. Så här. Pchow! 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 Och sen, om du är väldigt tyst, kan du säga bu! Så kom ihåg nu, inte synas, inte höras, och sen bu! inte synas, inte synas, inte höras, inte... Bu! Är du med? Det är så man gör ett stort bu. Titta Bing, pusslet är klart. Jag gjorde färdigt det. Jag ska göra ett stort bu på Flopp. Okej. Vi buar honom tillsammans. Bing! Kajsa! Var är ni? Jag undrar vart de tagit vägen. Vad kan de vara? Oj, vad rädd jag blev. Vi buar dig, Flopp. Vi buar dig. Det var roligt när du bara... Det var jättebra bu. Till och med pusslet hoppade till. Ja, det var väldigt lika. En gång till, en gång till. Hörrni, kan någon av er se var den lilla kossan hamnade? Det låter som Charlie vaknar nu. Ett stort bu mot Charlie. Inte synas, inte höras, inte... Bing, vänta. Bu! Oj då. Charlie, det var inte meningen att få honom att gråta. Och så är jag Charlie, gråt inte. Den vill bara leka. Ja, vi lekte stort bu. Ja, känns det bättre? Lilla gubbe. Förlåt Charlie. Ja, så ja. Nu är det bra med Charlie igen. Hur känns det, Bing? Varför gillade inte Charlie mitt stora buflopp? Jag trodde kanske var lite för stort för Charlie.
Och så sov han ju. Du är bara en liten bebis. Eller hur, Charlie? Men bebisar gillar ju Bu. Det gör de. Men bebisar gillar mindre Bu. Ja, mindre Bu. Bu. Bebis Bu. Bu. Han gillar det. Ja visst, det gör han. Charlie älskar bebis Bu. Eller hur, Charlie? Bebis Bu. Bra, Debbie. Bu! Jag och Kajsa lekte Bu. Och Kajsa sa att ska man göra ett stort Bu måste man gömma sig så här. Shh. Och Bu! Och vi storbuade Flopp. Och han hoppade högt. Och Pussel hoppade också högt. Men sen gjorde jag stort Bu på lilla Charlie. Och det gillade han inte. Bebisar gillar bara bebisbu. Särskilt om de inte ens har vaknat än. Bu! Det är någonting för Bing. Och bebisbu är någonting för Charlie. Sandslott. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska bygga ett sandslott idag. Jag tänker bygga mitt sandslott här. Det är en väldigt bra plats. Hej Sambing. Pando! Hej Flopp. Hej på er. Vi ska bygga ett sandslott. Oj, får jag vara med? Gärna, vi kan behöva lite hjälp. Snälla. Får jag göra? Okej då. Ja, jag får stanna. Kom då, Pando. Åh, vilken bra lastbil du har. Det är lastbilen Lisa. Man vrider upp den. Sen trycker man här. Och så kör den. Lisa ramlar ner. Jag ser fram emot att få se ett fint sandslott när jag kommer tillbaka. Ja, visst. Hej då! Hej då! Hej, Svejs! Jag och Lisa kan hämta sand. Vad tack, bra. Pando! Jag fyller hinkarna. Vi kan väl bygga det största sandslottet vi någonsin gjort. Vi kan försöka. Ja! Här kommer sanden! Massor av sand! Bra, Pando! Nu hämtar jag lite mer! Titta! Den blev jättebra! Ja, verkligen jättebra! Och nu, en bredvid! Här kommer mer sand! Mer sand! Tack, Pando! Ska jag hämta mer? Ja, vi behöver massor till vårt stora, stora sandslott. Okej! Oj! Nu gör vi en till! Så ja. Kom igen! Sådär. Nu ska slottet bli högre. Så här. Okej, vi provar. Bing, titta hur mycket sand jag har nu. Ja. Sandleverans. Pip, pip. Är du med? Nu. Okej. Försiktigt, Bing. Kolla, Flopp. Det är högt. Och det är hur stort som helst. Det är det största vi någonsin byggt. Vad behövs nu då? Vad brukar slott ha för något? Vad sägs om en vallgrav? Vad är en vallgrav? En vallgrav? Det är liksom ett långt, djupt dike som går hela vägen runt slottet för att skydda det. Ja, en vallgrav! Vi gör en vallgrav! Nu behövs dekorationer. Bra idé. Dekorationer. Få se vad vi kan hitta. En pinne. Lisa åkte ner i hålet. Din vallgrav ser ut att fungera, Bing.
Lisa åkte ner i vallgraven. Ska jag köra bort sanden? Bra idé. Kom igen, Flopp. Nu gör vi klart. Vi gör dekorationer. Aha. Kör nu, Lisa. Är det färdigt? Nej. Det måste vara något högst upp. Någon slags trubbig grej. Jaha, en trubbig ja. Grej. Ja, här är en trubbig grej, Flopp. Oh. Här kommer vi. Oj. Vad är nyckeln? Sådär. Det ser väldigt slottigt ut. Visst gör det. Oj, där är ju nyckeln. Pando. Gick det bra? Pando! Sandslottet! Jag hjälper dig upp. Det var ju färdigt. Det var det största sandslottet som vi någonsin gjort. Kära någon. Förlåt mig, det var nyckeln till min lastbil. Men det där var den trubbiga grejen. Och den satt högst upp. Nu har mitt sandslott gått sönder. Du körde ju hit en massa sand, Pando. Och ditt sandslott är ju fortfarande kvar, Bing. Vadå? Här. Vi får bara bygga upp det igen. Jag kan hjälpa till. Lisa har en ink också. Vi kan bygga det supersnabbt. Är ni klara? Kör igång! Gång, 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 gång! Pando! Det här slottet är ännu större än det innan. Ja! Precis. Fort! Ella kommer. Vi måste dekorera. Här, Pando. Okej. Men vi har ingen trubbig grej. Jag har en trubbig grej. Tack snälla, Pando. Så där. Nu är det färdigt. Titta vilket sandslott. Ella, det här är det största sandslottet vi någonsin gjort. Det är jättefint. Vi kan väl bygga ett till? Ja, nu gör vi till. Ja. Ella! Vi byggde ett sandslott som var så här stort. Men den trubbiga grejen högst upp hörde till Lisa lastbil. Och Pando lät arr och ramlade i vallgraven. Och slottet lät psh och rasade ihop. Då blev jag arg. Men vi fick helt enkelt bara bygga upp det igen. Så Pando hjälpte mig och vi gjorde det tillsammans. Supersnabbt! Bygga sandslott? Det är någonting för Bing. Och nu är det ännu större! Äggknoppen. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska få göra äggknoppar idag. Okej, allihop. Okay. Någon som är sugen på att göra något alldeles extra idag? Ja! Gärna! Vad är det vi ska göra? Vad är det där för någonting? Det här är en äggknopp. Som vill jag ha. Ja, visst, ni ska få göra varsin. Oj, är det där gräs? Nej, Pando. Det kallas krasse. Det går att äta. Ja, jag vill smaka. Flopp klipper håret på äggknoppen. Jag vill smaka. Det är riktigt gott. Smaka får ni se. Smarrigt. Jag gillar det. Det gör jag också. Blä. Men Pando. Då så allihopa. När ni gör en egen ska ni först ge ert ägg ett ansikte. Okej. Jag gör den som är glad. Den heter Äggis. Jag ska kalla dig för Skalia. Min är ett monster. Den heter... Min heter Sola. Hon ser precis ut som jag. Varför inte Äggis något hårflopp? Det börjar inte växa förrän du planterar fröna. Jaha. Här, en liten blöt bomullstuss och sätta ner i er äggknopp. Så här. Ner med dig. Ner med dig. Jaha. Är ni klara att odla lite hår? Håll fram handen. Men det där är ju frön. Det stämmer, Sola. Och de ska ni stoppa ner i äggen. Ja, de här små fröna har mycket jobb framför sig. Det tar tid för dem att växa ut till äggknoppshår.
Så där är små frön. Hoppsan, det ska växa fint hår från er. Mm. Det växer inget, Amma. Det börjar inte växa med en gång, Bing. Inte. Det tar en vecka innan era äggknoppar fått lika långt hår som min hade. Hur lång är en vecka? Det är 7 sovnätter. Vad, 7? Oj, 7! Det är jättelång tid, Amma. Ja, de behöver 2 saker som hjälper dem att växa. Massor av ljus och så vatten. Så, nu får ni sätta dem här, uppe på bänken. Och så vattnar vi dem varje dag. Men jag vill inte vänta i 7 sovnätter. Ja, men du kommer att märka skillnad redan efter en dag. Jaså? Då så, äggknoppsmakare. Nu är det dags för lek. Tjoho! Ja, ja! Vi leker något kul tillsammans. Nu vet jag. Vad roligt. Du fick leka till också. Hur är det med dig, Bing? Jag sover en stund, så att Eggis hår ska växa. Vi går och tittar. Eggis! Oh. Du måste vänta tills håret växer ut, Bing. Men jag sov ju lite nyss. Åh, vännen. Jag vet att det är jobbigt att vänta. Men det måste vara en ordentlig sovnatt hemma hos dig. Amma, får jag gå ut och leka lite? Det var väl en bra idé. Häng med, Bing. Vill ni ha lite te, Amma och Flopp? Mm, ja, ja tack. Det ska vara gott. Följ med här, Eggis. Det är mycket ljusare där ute. Ja! Oh, Eggis, du ska få lite vatten. Vad ska du göra för något? Amma sa att Eggis behöver mycket vatten för att få hår. Så nu ska jag få det att växa. Aha! Nu ska du få vatten, Eggis. Åh, oh, nej! Eggis! Nej! Mm. Hur gick det med Eggis? Kära någon. Mm. Oj då. Bing hade sönder sitt ägg. Hur gick det här till då? Jag ville få Eggis att växa fortare. Stackars Eggis. Jag gav honom en massa vatten med slangen. Oj då. Han kanske fick lite för mycket vatten, Bing. Ja. Går du att laga honom, Amma? Nej, tyvärr inte. Han är för trasig för att kunna lagas. Eggis är trasig, men det är inte fröna. Kan Bing få göra en ny istället? Skulle du vilja göra det? Ja, tack. Okej. Ja, vad bra! Kom nu, Bing. Kom nu, Bing. Här. Men jag har inget äggskal. Du kan väl använda det här? Oj. Ja, du kan rita på andra sidan. Ja. Kolla, Flopp. Det är Eggis. Ah, hej på dig, Eggis. Här är några frön, Eggis. Vill du ställa Eggis bredvid de andra äggknopparna? Ja. Kom då. Här får du stå, Eggis. Tillsammans med dina kompisar. Vad är det där för någonting? Jo, här ska ni få se. Det är en tabell som visar hur många dagar som det tar för en äggknopp att växa. Oh! Ni kan färglägga ett ägg om dagen i tabellen. Ja, fyll i det första, du, Bing. Sådär. Vi ses imorgon, Eggis. Det var väl bra det, Bing. Jag gjorde en äggknopp som hette Eggis. Men jag ville inte vänta i 7 dagar på att han skulle få grönt hår. Så jag gav Eggis för mycket vatten med slangen. Och då gick han sönder. Och det var ju inte meningen, såklart. Men jag fick göra en ny Eggis. Och den här gången väntade jag i 7 dagar tills han fick hår. Att lära sig vänta. Det är någonting för Bing. Kolla på Eggis hår! Statyleken. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker statyleken idag. Någon som är sugen på att leka en lek? Ja! För jag vill leka, snälla!
Nästa gång, Sola. Idag är det Bings tur. Bing, ta kurama. Och jag letar. Jag vill leka statyleken. Okej. Ja, jag är superbra på statyleken. Ja! Ja! Ja, då blir det statyleken. Kommer alla ihåg hur den går till? Man dansar till musiken. Och när musiken slutar står man still som en staty. Ja! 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 Och man får inte vingla, inte ens pyttelite. Och om man råkar vingla? Är man ute? Men sen blir man vingelspanare. Tills det bara finns en staty kvar. Och den som är kvar vinner leken! Precis! Ja, jag tänker inte vingla. Så jag kan vinna leken. Det kan bli du, Bing. Vi gör ett försök, så får vi se. Är du beredd med musiken, Flopp? Flopp! Den går inte att dansa till. Nej, inte dansa. Musiken! Pando, musiken slutade. Då får du sluta dansa, annars är du ute. Jaha, oj. Kan vi börja om? Bra idé. Och kom ihåg, koncentrera er. Och när musiken tystnar, stå still som en staty. Pando, musiken har börjat. Dansa. Jag är vingelspanare. Och jag spanar efter vingel. Oj, du är ute, Sola. Nu blir du också vingelspanare. Charlie fick mig att skratta. Han är också ute. Charlie kan ju aldrig sitta still. Det har du rätt i. Och jag älskar den här låten. Jag är en vingelspanare. Du vinglar, Kajsa, du är ute. Jag kunde inte sluta snurra. Nu är du också vingelspanare, Kajsa. Nu är det bara Bing och Pando kvar. Vi spanar efter vingel. Jag tror inte de kommer vingla. De är för bra på den här leken. Mer musik, tack, Flopp. Kommer att vingla. Bing, du vinglar hela du. Pando, du är den sista som står still som en staty. Joho! Bra gjort, allihopa. Ja! Ja! Jag vill ju vara sist kvar. Jag valde ju leken. Ja, och alla älskade den. Och jag var ju koncentrerad. Precis, du var duktig som koncentrerade dig så länge. Men jag ville stå still som en staty. Så att jag kunde få vinna. Men nästa gång är det kanske du som vinner. Har du lust att försöka en gång till? Okej. Nej. Hihi. Nej, men hej, Charlie. Charlie vill leka han också. Precis. Vi
oss. Tjohej! Den här gången ska jag stå still som en staty längst. Eller också blir det jag. Jag tänker inte vingla alls. Vi får väl se. Är du beredd med musiken, Slopp? Ja. Får jag starta? Ja, visst. Statyleken idag. Man får inte vingla när musiken stoppar. Jag är jättebra på att stå stilla som en staty. Men sen vinglade jag. Och då vann jag inte. Fast jag valde leken. Så då vill jag inte leka någon mer. Men alla andra fortsatte leka. Till och med Charlie. Och det var roligare än att sitta för mig själv. Så jag ville vara med igen. Man kan inte alltid vinna bara för att man väljer lek. Att leka statyleken, det är någonting för Bing. Vi leker igen! Tårtan. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Vi gör en tårta idag. Är den färdig nu, Flopp? Fruktsalladen är klar. Vad har vi mer? Tårta! Vi ska göra tårtkalas! Så vad behöver vi nu för någonting? Jo, ge mig flaskan med glasyr! Ja! Smarrig, krämig, yoghurtsglasyr. Den här heter Sola. En till Pando. En till mig. Japp! Vem är det mer som kommer hit? Kajsa och Charlie. Oj, just det. En stor klick till Kajsa. Och en liten klick till Charlie. För han är en bebis. Precis. Flopp. Amma. Och Ella. Och du, ska vi dekorera med lite frukt? Smarrigt. Du, Sola tycker om hallon. Här är ett hallon till Sola. Varsågod. Här ska det ligga. Vill du lägga dit resten av frukten? Ja, gärna. Kiwi till Pando. Ja. Oj, vindruva till Kajsa. Bananbit till Charlie. Och vad vill du ha för någonting? Morot. Här. Morot är det bästa jag vet. Precis. Vad vill du ha för något? Jag tycker om blåbär. Här, ett till mig, ett till Amma och här ett till Ella. Den ser jättesmarrig ut. Ska vi lägga tårtan på tårtfatet nu? Ja, jag hjälper till. Vad bra. Försiktigt. Du håller på din sida, så håller jag här på min sida. Klara? Japp. Färdiga? Och lyft! Vi klarar det, Flopp! Det var väl bra det, Bing? Den här blir en härlig överraskning till allihop. Oj! Bing, det är jag! Oj! Sola, jag kommer! Jag har gjort en tårta! Hej, Amma! Hej, Flopp! Hej på dig, Sola! Hej, Sola! Bing! Det är något som doftar gott här inne. Ja, det är en tårta. Och jag har gjort den. Och jag älskar tårta. Ja, Sola ser verkligen fram emot ditt tårtkalas. Ja! Vet du vad? Det gör jag med. Vad är det för slags tårta, Bing? Det är en överraskning. Får jag titta? Ja, den är i köket. Fast, du får inte berätta det för någon. Nej, jag lovar. Titta, Sola. Wow. Det här är min tårta. Oj, den ser jättegod ut. Kolla, jag ser kiwi och morot och vindruvor. Och titta, här är hallon. Och det är till dig. Vadå? Här. Vadå? Här. Åh nej! Oj. Oj, fort. Vi lagar den. Okej. Fastna.
tror inte att det funkar, Bing. Åh, nej! Mm. Den är helt förstörd. Vad är det för stor hej här borta? Åh, nej! Mm. Kära värld, det här var en ovanlig tårta. Ja. Oj, vad var det som hände? Jag ville bara visa solen hennes goda hallon. Mm. Men tårtan gled ner på bordet. Och då gick den sönder. Mm. Ah. Alla skulle ju komma hit på mitt tårtkalas. Men vi kan ju inte äta en trasig tårta. Nej, det kan vi inte. Vem har sagt att man inte kan göra det? Hur vill man att en tårta ska vara, Bing? Den ska vara jättesmarrig. Just det. Den ska vara jättesmarrig. Och har ni smakat på den? Nej. Jag tar mig nog en smakbit om det går för sig. Den är jättesmarrig! Den är faktiskt jättesmarrig. Titta, Sola. Nu hittar jag ditt hallon här. Åh, tack så mycket! Det blev en rörig tårta. Rörig tårta till allihopa! Just det! Jag lägger tårtan på tallrikarna och ni går och tvättar era klibbiga händer. Okej. Kladdet går bort. Ja, det är klibbigt. Nu kommer de. Fort, Sola! De andra kommer nu! Oj, skynda dig! Hej, Kajsa. Här är min morot. Okej. Bananskiva till Charlie. Kiwi till Pando. Oj, och den här är hej allihopa! Hej, Pando! Hej! Hej, Sunshine! Jag har gjort rörig tårta. Oj, en rörig tårta! Gott! Det är jättegott. Är det någon som vill ha lite rörig tårta nu då? Ja, jag vill ha det! Rörig tårta till alla! Jag vill ha det! Precis! Varsågoda, ta för er! Jag och Flopp gjorde en tårta. Och det var en överraskning till allihopa. Sen kom Sola. Och då ville jag visa henne hennes goda hallon. Men då ramlade tårtan. Så den blev alldeles trasig och rörig. Och jag sa att man inte kan äta den längre. Men Amma smakade på den. Och den var fortfarande jättesmarrig inuti. Rörig tårta. Det är någonting för Bing. Och alla tyckte den var jättegod. Vaccination. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Jag besöker doktor Bing idag. Jag kommer in. God morgon, doktor Bing. Sätt dig där så ska jag göra din vaccination. Vet du förresten vad en vaccination är? Jag ska berätta. Det är medicin som är till insidan av din kropp. Och du slipper bli sjuk. Oh. Och när det är färdigt så får du ett klistermärke. Ja, det låter bra. Är du beredd? Jag tror det. Så. Är det klart nu? Ja, nu är det klart. Det gjorde inte alls ont som jag trodde. Jag tror det är dags att vi går till kliniken. För nu ska ju du bli vaccinerad, Bing. Okej. Titta, Flopp. Där är den snurrande dörren. Vänta. Bäst att vänta tills den stannar, Bing. Nu kan vi gå in. Japp. Snurra runt, snurra runt, snurra runt och runt. Hej, Bing. Sola här, Flopp. Ja, titta. Hej på dig, Bing. Hej, Sola. Hej, Flopp. Hejsan, mamma. Jag ska få en vaccination. Oj. Jag också. Hej, Sola. Hej, doktor Molly. Hej, Bing. Jag är doktor Bing. Förlåt mig. Ja, visst, doktor Bing. Jag är klar för min vaccination nu, tack. Jag gillar din entusiasm, men oss läkare emellan. Vi ska nog ta alla i tur och ordning. Jaha. Det betyder att det är dags för Sola. Känner du dig redo, Sola? Ja, jag vill inte bli vaccinerad längre. Var inte rädd, Sola. Det är ett pyttelitet stick. Mm. Och sen får du ett jättefint glittrigt skuttesvorsmärke. Sola. Oj. Nu kan du komma in, Sola. Okej. Så ja.
Tror du att Sol har fått sin vaccination nu, Flopp? Jag vet inte. Tror du att det gör ont? Bara lite, men det går över fort. Titta, Bing, jag fick ett skuttesvorsmärke. Ja! Bra gjort, Sola. Då så, jag har en Dr. Bing som nästa på listan. Det är jag. Kom nu, Flopp. En VVB. En väldigt viktig Bing. Nu går vi, Sola. Hej då! Hej då, Bing! Hej då, Sola! Hej då, Flopp! Jag kommer! Käre värld, jag hoppas vi inte är sena. Hej, Bing! Hej, Bing! Hej, Pando! Det är min tur att få min vaccination nu. Pando, du är här. Bra! Slå dig ner, det är snart din tur. Okej. Då så, Dr. Bing. Jaha, du kan sätta dig där, Dr. Bing. Bredvid Flopp. Kan jag få hålla i skutte? Ja, visst. Det blir nog ett pyttelitet stick. Du får kavla upp ärmen lite grann. Så, här. Jag tycker att du är en väldigt duktig läkare, Dr. Bing. En väldigt, väldigt duktig läkare, minsann. Är medicinen i min arm redan? Ja. Det gjorde nästan inte alls ont. Det var väl bra, Bing. Jag tycker du förtjänar ett av mina klistermärken. Eller hur? Ja, gärna. Ja, tack. Här. Vad säger du om det här? Nej. Ett fint och glittrigt skuttesvorsmärke, tack. Oj då. Nej. Jag tror inte vi har några såna kvar. Det här då? Ett glatt ansikte på en raket. Tack så mycket. Tack, tack, Molly. Tack, Flopp. Men jag vill ju ha det fina glittriga skuttesvorsmärket efter min vaccination. Vad synd, Bing. Det var en besvikelse. Ja, en besvikelse. Pando, varsågod. Jag vill inte bli vaccinerad. Det kommer göra ont, som Bings gjorde. Jag undrar om Dr. Bing ska prata med Pando. Min vaccination gjorde inte ont, Pando. Nästan inte alls. Det måste ju ha gjort ont. Du är ju ledsen! Ja, för jag vill ha ett jättefint, glittrigt skuttesvorsmärke. Jaha! När du får din vaccination kan det göra ont bara pyttelite. När doktorn får in medicinen i armen. Men sen får du ett märke som det här. Det blir toppen! Och jag gillar det här. Känner du dig lite mer redo nu, Pando? Ja, jag tror det. Bra. Då går vi in. Dr. Bing, jag får inte så många läkarpatienter, så jag höll nästan på att glömma en sak förut. Här. Vad är det där? Det är ett diplom. Där det står hur duktig du var. Och här kan vi skriva ditt namn. Fint. Dr. Bing. Det ska inte svors. Det ska inte svors, diplom. Flopp, ja, titta! Vilket fint diplom! Tack snälla, Molly! Nej, det är du som ska ha tack, Dr. Bing. Det var väl bra, Bing? Dr. Molly! Kan jag få min vaccination nu? Oj, ursäkta. Hej, jag fick min vaccination idag. Men Dr. Molly hade helt slut på de fina glittreskuttesvorsmärkena. Och då blev jag besviken. Pando trodde att vaccinationen gjorde ont och han blev rädd. Så jag sa till honom att min vaccination nästan inte gjorde alls ont. Och sen gav doktor Molly mig ett jättefint skuttesvorsdiplom. Här. Att gå till doktorn, det är någonting för Bing. Och jag är doktor Bing. Stora stövlar. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Sola och Bing leker jättar idag. Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Och nu ska jag välta alla husen! Glamp, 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 glamp. Jag är också en jätte! Vet ni vad, jättar? Det har slutat regna, så det är dags att följa Sola hem. Nej! Vi blir
bli blöt om fötterna om vi går ut nu. Åh, jaha. Ja, men då är det ju tur att du hade med dig stövlar. Ja. Jag är klar! Jag har redan stövlarna på mig. Klamp, klamp. Jag är en jätte! Klamp, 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 klamp. Jag är en jätte! Och klamp, klamp. Då går vi. Kom, Sola! Ja! Klamp, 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 klamp. Klamp, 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 klamp. Då så, era små jättar. Kom nu, den här vägen. Nej, jag är inte liten. Jag är en stor, stor jätte med stora, stora stövlar. Det är jag med. Jag ska klampa på det lilla, lilla trädet. Se upp trädet. Jätten kommer. Klamp. Jag ska klampa på den här pyttelilla skogen. Se upp skogen. Klamp, klamp, den andra jätten klamp, är ute klamp, efter dig. Klamp, klamp, klamp. Klamp, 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 klamp. Klamp, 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 klamp. Klamp, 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 klamp. Vänta lite, hörni. Röd kanin betyder... Stopp! Precis. Vi får vänta på grön kanin. Akta! Oh! Oh! Vi höll på att bli genomblöta. Vi jätter oss stora stövlar på oss. Vi kommer inte bli genomblöta. Mm. Klamp, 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 klamp. Grön kanin betyder... Nu får vi gå! Kom nu, jättar. Försök att inte mosa några bilar. Oj, titta på pölarna, Bing! Åh, massor av pölar! Plask! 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 Jag är en jätte! Sola, titta på den där! Plisk, plask! Akta nu! Även jättar kan ju bli blöta. Mm. Titta, Bing! Jag kan se mig själv i pölen. Ser du? Ja, jag ser dig! Och nu ska jag plaska i dig! Plask, plask, plask! Oj, en liten båt! Nu ska jag hoppa på den! Se upp, lilla båt! Jätten kommer! Plask, plask, plask! Bing! Jag hittade en jättestor pöl! Kom! Men du, den där är ju ännu större! Blask! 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 Hallå, titta! Den här är faktiskt ännu större! Plisk, plask, plisk, plask! Ja! Oj, det här är den allra, allra, allra största! Bing! Yeah! Akta dig! Bing! Usch! Det är kallt! Hur gick det, din stackare? Jag tycker inte om att bli blöt. Det är ju så att även jättar kan blöta ner sig. Du är alldeles kladdig. Dina stövlar är kladdiga. Och dina sparkbyxor är kladdiga. Till och med dina öron är kladdiga. Vi går och letar upp Amma. Ja. Hon kan det här med kladdiga jättar. Okej. Jag fryser. Titta, Amma. Oj, vad är det som hänt här? Jag är genomblöt. Jag gillar inte det här, Amma. Vi lekte liksom jättar. Och Bing gjorde ett jättestort jätteplask. Och vattnet stänkte ända hit upp. Kör, han blev kladdig på en stövlar. Och på en sparkbyxor. Och hans öron. Och överallt. Verkar som den här lilla jätten blev för stor för sina stövlar. Och vi fick en genomblöt kanin. Men du skulle nog gilla ett varmt bad nu, va? Och en stor gosig handduk. Och... en stor mumsig morotsbulle! Ja, tack! Nej. Inga jättestövlar i mitt hus. Kladdiga luktade stövlar lämnar vi utanför. Okej. Okay. Dina kladdiga stövlar, Bing.
Ja! Hej! Jag och Sola lekte jättar. Och jättar låter glamp, glamp, glamp. Och vi plaskade i alla pölarna. Men sen hoppade jag i en stor pöl. Plask! Och jag ramlade och blev blöt precis överallt. Och det var kallt och ruggigt, så det gillade jag inte. Mm. Även när du tycker att du är en jätte med stora stövlar kan du faktiskt bli våt. Om det är en väldigt stor pöl. Stora stövlar? Det är någonting för Bing. Sen fick jag en jättestor morotsbulle. Svush! Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing svushar med skutte idag. Svush! Får jag hjälpa till, Flopp? Ja, visst. Tack, Bing. Du får sitta här, skutte. Är du beredd? Japp. Och vi... Kör! Får jag hjälpa till mer? Gärna. Nu blev du blöt i rumpan, lilla skutte. Du får sitta där. Strumpa. Klädnypa, tack. Klädnypa. Oj, den liksom biter. Ja, klädnypa kan nafsa till. Nafs, nafs. Nafs. Såja. Nafs, nafs. Kom lite, skutte. Kolla, det är min röda handduk. Den luktar jättegott. Lukta själv så får du se. Åh, jättegott. Hej, hej, bästa tröjan. Hej, hej. Hej, randiga strumpan. Och hej, andra randiga strumpan. Hej, hej. Hej, hej, nafsiga klänypor. Flopp. Jag och skuttan inte hejar på mina kalsonger. Oj. Skutte, svosh. Hej, kalsonger. Oj. Varför drog du dem högt, högt upp, Flopp? Jo, vinden är starkare högt, högt upp, Bing. Och vinden är snabb med att svorsa kläderna torra. Titta här. Jag är vinden. Svosh. Ja, titta. Skutte, svosh. Oj. Gick det bra, eller? Japp. Men var det skutte? Skutte. Ja, få se nu. Han flög upp jättehögt. Jo, han flög väldigt, väldigt högt och väldigt fort. In dit. Jaha. Ska vi gå in och leta? Ja. Skutte. Var är du, skutte? Jag ser honom inte, Flopp. Vi får tänka lite. Varifrån kom han? Han flög in genom fönstret. Skutte! Oj, oj, oj! Nej! Kära någon. Flopp! Han är alldeles blöt och smutsig. Ta det lugnt, Bing. Det är inte så farligt. Vi får ta och tvätta, skutte. Inte tvättmaskinen. Den gillar han inte. Den är för snurrig. Nej. Vi kan bada honom här, i vasken. Okej. Han kan ha bubbelankan. Ja, bra idé. Du kan väl hämta bubbelanka. Så tappar jag upp nytt varmvatten till skutte. Det här går bra, skutte. Flopp ska ta hand om dig. Det är klart jag ska. Bubbelankan. Nu kommer vi, skutte.
Vi ska göra det ren och fin. Här är Bubbelanka. Kom nu, Skutte. Nu blir det bubbelbad. Perfekt. Mer perfekt. Kolla, Flopp. Han fick en bubbelmössa. Jajamensan. Glöm inte att tvätta öronen, Skutte. Bättre så? Japp. Nu är det klart. Nugge-lugge-lugge-lugge-lugg. Skutte! Han är fortfarande våt. Ja, det är han. Det tar ett tag innan Skutte blir torr. Åh! Vinden! Vinden kan svorsa Skutte torr! Vilken bra idé! Då går vi ut med honom. Ja! Häng med, Skutte! Kom igen, Flopp! Du får också svorsa! Okej. Pass på! Han är fortfarande rätt våt. Ja, det tar en stund innan han blir torr. Du behöver svorsa högt, högt upp. Där det blåser, Skutte. Ja, det är en bra idé. Inte på tvättlinan, med en nafsig klädnypa. Ah, titta. Skutte behöver inte någon klädnypa. Aha, mina kalsonger. Skutte kan svorsa upp i mina kalsonger. Precis. Är du klar? Japp. Skutte, swoosh! Nu blir han swooshad högt upp. Jättehögt, Flopp. Så han kan torka ordentligt. Det är väl bra det, Bing? Swoosh! Jag hjälpte Flopp med tvätten och Skutte gjorde ett jättestort swoosh. Och han svorsade rakt ner i vasken. Och då blev han smutsig och våt. Då gav vi honom ett bubbelbad. Men då blev han ju ännu våtare. Så vi hjälpte Skutte svorsa till tvättlinan. Där han kan bli torr och fin. Högt, högt upp i vinden. Att svorsa, det är någonting för Bing. Jag gillar Skutte. Hjälpa Skutte. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker superhjältar idag. Skutte svå! Glory svå! Ja! Jag missade dig, Sola. Ta med Pando. Kom här, Skutte. Nu får du vara i din raket. Så, Skutte älskar sin fina raket. Precis. Kan vi svorsa till lekplatsen? Visst kan vi det. Ska vi alla svorsa till lekplatsen? Ja. Sola och Pando, nu kör vi raketfart med Skutte. Ja, raketfart! Är Flory flodhäst redo? Ja. Är Bullerbo redo? Ja. Är Skutte redo? Ja. 3, 2, 1, full fart! Bullerbo till undsättning! Men Pando, det finns ju ingen att rädda här. Åh, nej! Jaha, ja. Hjälp! Hjälp! Oj, oj! Floppar knipa! Hjälp! Jag kan inte komma ner! Ja, Bullerbo till undsättning! Hjälp! Håll honom i handen, Flopp! Åh, tack snälla Pando. Och tack snälla Bullerbo. Nu är det Skuttes tur. Jajamensan. Jag behöver nog räddas många gånger idag. Ja! Ja! Då så. Nu ska vi se. Hjälp! Hjälp! Hjälp igen! Oj då! Han har fastnat i ett jättestort spindelnät! Skutte till undsättning! Jag är en jättespindel! Försvinn! Nu kommer jag ta dig! Oj, försiktigt, Bing. Aj. Hur gick det? Åh, nej. Aj. Är din arm okej? Japp. Är din hand okej då? Japp. Är rumpan okej? Ja. Skönt. Se så. Upp med dig. Var Skutte? Var Skutte? Oj, titta, Bing. Där är han!
Skutte! Ja. Skutte, är ditt huvud okej? Är din arm okej? Är din... Åh oh, nej! Skutte! Åh, oh, vad är det där? Pando! Flop! Skuttes rumpa är trasig! Flop! Åh oh, nej! Vänta, jag ska ta en liten titt. Skutte var med om olycka. Kära någon. Han är trasig! Stackars Skutte! Jag tror nog vi kan hjälpa honom. Hur då? Skutte behöver bara sys lite så blir han hel igen. Vi behöver en nål och lite tråd. Jaha, nål och tråd. Åh, Amma är väldigt bra på att sy, Flopp. Hon har ett jättefint syskrin. Utmärkt förslag, Sola. Ska vi ta med oss Skutte till Amma ja! Då? Ja! Oj, okej. Men vi får vara väldigt, väldigt försiktiga med honom. Det är klart. Här, Bing. Tack snälla, Flopp. Du kommer att bli bra igen, Skutte. Du ska följa med oss till Amma nu. Kan vi göra fler räddningar? Vi räddar ju Skutte nu, Pando. Mm. Ja, vi är en raketambulans. Du ska få komma till Ammas hus nu. Du kommer att bli bra igen, Skutte. Vi räddar Skutte! Oj! Hejsan, Amma! Vad är det för bråttom stå hej? Hej, Amma! Hej på dig, Amma! Hej på er allihop! Skutte var med om en olycka! Ja. Men stackars Skutte. Bäst att du bär in honom. Kan du göra Skutte bra igen, Amma? Ja, det tror jag. Får jag titta? Där hans rumpa. Här, Bing. Just det. Precis. Och, den här kom ut. Tack, Pando. Ja, det lägger vi tillbaka där det ska vara. Bra. Ja. Sola, kan du ta hit syskrinet, är du snäll? Ja, Amma. Mm. Tack så mycket. Titta! Oh. Här ligger det knappar. Oj. Och här ligger det band. Fint. Och nålar. Mm. Nålar. Det är bara Amma som får hålla i nålarna. Oh. Det stämmer, Sola. Kommer det att göra ont? Nej då. Han kommer inte att känna något. Jaså, okej. Du kan väl välja något extra fint från lådan för att få Skutte att må lite bättre. Oh, ja! Bra idé. Okej. Oj, Skutte vill ha den här knappen för det känns ännu modigare. Oj. Det är ett bra val. Den här är till dig, Skutte. Ja. Då var det klart. Mm. Nästan som ny. Eller nästan bättre. Ja! Skutte. Tack snälla, Amma. Skutte, det är bra igen nu. Och du är så duktig. Precis. Skutte är små. Vill du ha en kopp kaffe, Flopp? Tack gärna, Amma. Hej, det är en superhjältedag. Och vi lekte till undsättning. Men sen hände det en olycka med Skutte. Och jag blev orolig. Och Sola sa att vi kunde gå till Amma. Och Amma har ett jättefint syskrin med allt möjligt i. Jag valde ut en extra fin knapp som Skutte skulle få. Och sen sydde Amma ihop honom igen. Och sen mådde han bättre. Och han var så duktig. Att hjälpa Skutte. Det är någonting för Bing. Mm. Och någonting för Amma också. Skutte svårt! Brummo. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Vi stökar till det ordentligt idag. En härlig kopp kaffe. Oj då. Det gör inget, Bing. Det blir bara ett litet hoppsan. Det kan Tobbe Tork dricka upp. Tobbe Tork! Titta vad törstig Tobbe Tork är. Ja, precis. Och nu... den där härliga koppen kaffe.
Hoppsan. Oh. Det rinner ut mjölk. Oh, ingen fara, Bing. Bara lite mer, hoppsan. Tobbe Tork tycker verkligen om det. Tobbe Tork är alltid törstig. Precis. Det kanske vore bättre om din bil fick vara på golvet istället. Mm, ja. Och då välter han inte mina flingor. Tror du att Tobbe Tork kan dricka upp flingor? Vad fånig du är. Tobbe Tork äter flingor. Titta. Jag tror inte Tobbe Tork kan äta flingor. Jag undrar vem som kan det. Jag kan äta dem. Fast du äter ju inte från golvet. Men jag tror det finns någon som äter från golvet. Ja, jag vet! Brummo! Ja, vi får ta hit Brummo. Brummo, vakna! Brummo, vi har någonting gott till dig. Vi har någonting smarrigt över hela golvet. Hejsan, Brummo. Hej på dig. Vill du ha lite flingor? Ja, tack. Han säger ja. Det var ju bra. Åh, får jag göra det, Flopp? Visst får du det. Är du klar att slå på, Brummo? Japp. Okej. Kör, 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 kör! Hör hur de åker ner i hans mage? Han var visst hungrig. Du missade lite där, Bing. Oj, ja. Och så lite där borta. Oj, och där är några. Är du klar? Här är de sista. Okej. Va? Oj, nej. Åh, hjälp! Stoppa Brummo! Ett ögonblick. Vänta. Vad var det som hände? Brummo åt upp min bil. Åt Brummo upp din bil? Oj då. Var är min bil, Brummo? Ge tillbaka min bil! Vänta, vi kanske kan få tillbaka den. Hur då? Jag kan öppna honom och se om jag kan hitta din bil i hans mage. Kommer det göra ont? Ja, det är ingen fara. Det gör inte ont på Brummo. Han har en lucka. Vad då för lucka? Luckan som sitter här. Den öppnar Brummos mage. Ingen fara. Du kan stå där. Det blir lite smutsigt. Jaså. Då börjar vi. Jag förstår. Aha, det var här du hamnade. Titta. Det där är inte min bil. Så där ja. Min bil. Varför åt Brummo upp min bil, Flopp? Jag tror att han åt den av misstag. Det var ett hoppsan. Brummo, ät inte bilar. Du får inte i magen. Han kanske behöver en tupplur nu, när han har ätit så mycket flingor. Och din bil. Ja, okej. Okay. Hej då, Brummo. Hej då. Nu är jag sömnig. Ät inte bilar. Okej. Okay. Så det kan gå. Nu tar jag en. Det gör ingen, Flopp. Nu gjorde du ett hoppsam. Ja, bara ett litet hoppsam. Brummo kan äta upp det. Absolut. Nu får du vara snäll och inte äta upp min bil, Brummo. Okej. Precis. Har du lust att trycka på knappen? Ja. Okej. Kör, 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 kör! Tack för hjälpen. Nu blir det en härlig kopp kaffe. Glöm inte att tacka Flopp för det goda kaffet. Tack snälla Flopp. Hej! Jag spillde flingor på golvet.
Oj. Så jag hjälpte Flopp att städa upp dem och Brum åt upp allihop. Mums, mums, mums. Men Brum och Mums i min bil och jag fick inte tag i den. Flopp fick ut min bil ur Brums mage. Och det fick inte jag göra, för den är elektrisk. Det gör inget om du gör ett hoppsan, men du får vara försiktig när du ställer upp. Att göra ett hoppsan, det är någonting för Bing. Och vi städade upp det!